nice price. Titta efter det här märket. Det betyder bra musik till ett trevligt pris. Nu kan du välja bland 170 olika LP-favoriter till 30% lägre pris. Bland andra Bruce Springsteen, hans oförglömliga andra LP med Rosalita. Och naturligtvis Magnus Uggla med sin genombrottshjälp Livets teater, innehållande originalversionen av Sommartid. Electric Light Orchestra. På deras Sverigekonserter nyligen blev man påminn om vilken enorm radda höjda låtar de gjort genom åren. På Nice Price LP och Lee Elo finns till exempel den här. Earth, Wind & Fire, hetare än någonsin. Här med guldskivebelönade LP:n I Am. De här och ytterligare 165 prissänkta plattor hittar du i din butik. Fråga efter den här foldern. Och du, håll utkik efter The Nice Prize!